Hej, mitt namn är Hugo Vara och jag jobbar på Ersta Sköndal på Bräcke högskola som studierektor för uppdragsutbildningen. Och med mig här idag så har jag Göran Fred, socionom, legitimerad psykoterapeut, handledare och mycket erfaren utbildare i samtal, i systemiskt tänkande och socialt arbete. Till hösten så startar vi tillsammans en steg 1-utbildning med inriktning relationell och systemisk tänkande. Så gör det. Varför ska man läsa en steg 1-utbildning? Därför att jobba med människors bekymmer, det är ett hantverk som man aldrig blir färdiglärd i. Men det är så häftigt att känna att med hantverket, att när man lär sig hantverket så kan man vara med och påverka processen och samtalet på ett sådant sätt att det blir än mer konstruktivt och än mer hjälpsamt. Och jag som har haft den här utbildningen på en annan högskola i 3 omgångar, det har varit så varmt i hjärtat att se hur de som deltagarna verkligen känner så. De känner sig som mycket, mycket mer säkra och trygga samtalare när de går ut en steg 1-utbildning. Mm. Utbildningen ska man välja därför att vi har förmånen att hysa så många fantastiskt duktiga föreläsare här. Första terminen så är jag huvudlärare, men sen andra, tredje och fjärde terminen så kommer det i princip varje gång att komma in en ny föreläsare. Och det är både internationella och nationella föreläsare. Det är människor som har lång erfarenhet av kliniskt arbete och det är flera som har disputerat och det är jättespännande teoretiker inom sina olika områden. Så det är hög klass på föreläsningarna här. Mm, vad spännande. Och så har man handledning? Så har man handledning. Från termin 2 har man handledning där man kommer att jobba med sina egna case och få handledning av jätteerfarna handledare. Alla de som är handledare är legitimerade och har lång erfarenhet och alla vi, för jag också är en av handledarna, jobbar som kliniker idag också. Mm. Så hela tiden har vi vårt eget konfidentarbete så att säga med människor. Vad spännande. Och för de som inte vet, det här med systemiskt arbete, familjesamtal, vad innebär det? Berätta. Jag tänker ju att det finns 2 ganska stora huvudlinjer i Sverige och i andra länder om hur man tänker om människor med bekymmer. Antingen kan man ju söka det, lösningen på det inom en person så man blir väldigt individuellt inriktad och det man kallar intrapsykiskt. Eller också kan man, som jag och många andra som är systemiker tänker, att det är mellan människor man ska leta vad det här handlar om och sätt att lösa det. Alltså vi är ju hela tiden i relation. Inom systemteori brukar man säga att den minsta enheten är inte en människa. Den minsta enheten är en människa i relation. Det finns inget mindre. Du kan inte bryta ner det mänskliga livet till något mindre än att vi är i relation. Och på en systemisk utbildning så kommer man att prata väldigt mycket om mönster som förbinder. Vad är det för mönster som gör att vi samspelar som vi gör? Och vad i det samspelet behöver förändras för att människor ska må bättre? Vilken fin beskrivning. Med det sagt önskar vi er varmt välkomna till höstterminen 2021.